Är ni klara för att spela? Kom! Game on om 20 sekunder! Switcha kanal nu! Fuck him if you can't take a joke. Yeah. Lock and load. Flip to auto. High cap in. Yep. No retreat. No surrender. Give no mercy. Cab. Welcome. Min sida verkar vara helt ren. Upprepa. Sida helt ren. Contact! Yeah. Okay, fine. Yeah. Vem tycker du ska ta först? Han. Okej. Där. Vem är det som har vit mässa egentligen? Men han tittade, skjut honom för fan. Det var ingen som hade vit mässa med oss. Skjut. Bra. Där. Genom granen, ser du rör sig. Snyggt. Vi tar dem där nu. Jag går först. Pass på hem kvar. Känner knivad. Snyggt. Jag kan inte använda min granat. Duper, funkar din bössa? Det var inget. Nej. Jag kör nice på er två. Ja, tack. Bra jobbat.